Ofelia bor här. Jag kommer att charma henne. Min Ofelia, kan du neka att en kyss mig ge? Att en kyss mig ge? Låt min kärlek dig beveka att en kyss mig ge. Ska jag få fängt be? Ifrån älskan sittra springer. Ifrån älskan sittra springer. Sången ständigt så. Ha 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 ha. Nej, vi tar en öl istället.